Tjena! Jag är Cetrial, mannen, vlogger, 2023. Gör min nya egna YouTube-kanal. Just det. Nu ska jag köra musik nu, ja. Låten heter Photoshop, just det. Artisten heter Milane Vepe, just det. Nu blir det CD2. Nu blir det CD2 med... Nej, vänta. Det är CD2 28 0 0 28. Just det. Ja. Vad de sa nu. Prenumerera mycket och kommentera till mig och lacka. Ta till mig upp det också. Sök på mig, Cetrialmannen vlogg. Vlogg 2023. Alla kan söka min namn. Där, just det. Nu kör vi det här.